3 FM eller 1364. Det var kärnkraftverk i Tjernobyl. Det heter många. April 1986. Sist har det spridit stora mängder radioaktiv material, bland annat jod. Så har vi jod 131 och den andra med halvdäringstid 8,0 dygn. Så 8,0 dygn. Och den andra är cesium 137, halvdäringstid är 30,2 år. Okej. Hur länge dröjer det innan aktiviteten reduceras till 1% av det ursprungliga värdet för? Okej. Om vi tittar kanske nu, när det är 0, när det har hänt, så har vi 100%, skriver jag här. Och när det är 8 dygn, så har vi bara 50, om man säger så. Eller om ni vill så, det kommer att vara samma svar som vi har fått här. Som ni har sett kanske här. Halveringstid är hela tiden 0,5 upphöjt till 1 dividerat med hur många dagar eller år halveringstid. Så vi ska använda samma princip där. Så vi skulle ha fått A är lika med 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 8. Den skulle jag få. Men för att visa att vi har fått den här, så jag räknar här. C är 100, så behöver vi inte räkna C. Så har vi bara 50 nu då. Lika med 100 multiplicerat med A upphöjt till 8. Så om vi dividerar det med 100, där med 100, så får vi A upphöjt till 8, och den 0,5 den där nu, 50 hundradelar. Och så upphöjt till en åttondel, åttondel, så har vi A, det här blir 1, så har vi 0,5 upphöjt till en åttondel, som jag har berättat här redan från början. Det är lätt att se. Och då har man I är lika med C som är 1, säger vi just nu. Kan använda den 100 om ni vill. Så har vi 100. Det blir särat med jag blir det. C som är en A som är 0,5 upphöjt till en åttondel upphöjt till X. Och den som vi skulle få är 1%. Så 1% av 1 är 100 är 1. Så egentligen 0,01 skulle vi ha skrivit också. Multiplicera med 0,5 upphöjt till x åttondelar. Och då har vi. Vad fick vi? Om vi dividerar båda led med 100. Med 100 så har vi 0,01, så då har vi 0,5, den här blir 1, upphöjt till x dividerat med 8. Om vi tar log till båda, så jag skriver log här också, så har vi, jag ska skriva här nu, här i den här, så skriver jag i den här delen. Så har jag log, jag gör så här kanske, log 0,01 är lika med x dividerat med 8, log 0,5. Om vi multiplicerar båda led med 8, med 8 först, så har jag 8, log 0,01 är lika med, den här blir, jag gör så kanske så att ni ser. Den här blir 1, så har jag x log 0,5. Jag dividerar båda led med log 0,5. Här log 0,5. Så den här blir 1, så har jag x är lika med. Om jag räknar den nu, så jag skulle ha den i parentes. X är en parentes 8 log
0,01. Dividerat med log 0,5. Det behövs inte parentes där. Så jag skulle ha fått 53. Det är dyn, så jag skulle ha fått 53 dyn, cirka 53 dyn. Så jod försvann efter 131 dyn. Och det försvann procent. Men här, cesium, det är lite annat. Så om vi tittar på exakt samma som vi har gjort där nu då. Om ni vill så skriver jag 800 igen. Om ni vill räkna, men jag ska inte räkna nu. Nej, den här är 32. 30,2, förlåt. Inte 32. Och 0,5 och det är 50. Ska vi titta hur många år? 1%. Så om jag gör exakt samma som jag har gjort här. Eller som jag har gjort med den här. Så jag skulle ha fått 0,5. Upphöjd till en dividerat med 30,2. Det är den som ni skulle få. Så ni får räkna det själva. Titta igenom en gång till den som jag gjorde. Ni kan använda dessa värde. Och sen om jag skulle göra här nu. Y är lika med C. Säger jag C är 1 just nu. Så 1 multiplicerar med. Okej då, 100 på fortfarande. Multiplicerar med A och på till. A är 0,5. 0,5 och på till 1 dividerar med 30,2. Och på till X. Så har vi 1% där nu då. 100. Och 0,5 och på till 1 är X nu. X dividerar med 30,2. Så. Och som vi har sett där, som vi har gjort där, det blir här 0,01, det är 1%. Om vi dividerar båda led med 100, som vi har gjort innan också. Då har vi 0,5 upphöjt till x dividerat med 30,2. Jag skulle ha gjort en annan färg. Sen tar vi log av båda, som vi har gjort innan också. Så får vi x dividerat med 30,2. Log 0,5. Sen har vi log 0,01. Om vi multiplicerar båda led med 30. Multiplicerar vi med 30. Multiplicerar. Och sen dividerar båda led med log 0,5. Så att den här 30,2, förlåt. Den här blir 1. Och sen här blir 1. Och vi gör också här 32. 30,2, förlåt. Varför det 32? Dividerat med log 0,5. Alltså vi multiplicerar båda led med 30,2. Det har vi gjort. Jag gör till vänster led också. Och dividerar båda led med log 0,5. Så att min x nu är. Jag skulle sätta in den i parentes. 30,2. Multiplicerar med log 0,01. Dividerar med log av 0,5. Så det ska vara 200, cirka 200,6. Som ni ser där nu, 200,6 och då cirka då ser jag 201 år. Så om kärn vill ha det så där mycket. Så det tar 201 år innan det, innan 1%, eller det tar 30 år. Det var i 1986 och hälften, inte ens hälften kvar. 86, 96, 2006, ja, hälften kvar av cesium nu. Enligt den här modellen då, om man ser så. Man kan räkna faktiskt för många år. 30 år. Och sen det blir, han blir räknat 25%, så det blir ja, ännu mer.